Hej och välkommen till Naturvårdsverkets instruktionsfilm om flik E i övervakningsplanen. Och under flik E så är det då dags att fylla i lite mer detaljerat om hur utsläppen övervakas och beräknas för respektive bränsle och material som används vid anläggningen. Så, jag har nu loggat in i ERT och är inloggad på min exempelanläggning. Och längst upp här så har vi då övervakningsplanen. Och här kan jag välja att hoppa direkt till flik E genom att trycka på genvägen här till höger under avsnitt. Så jag gör det. Så, då befinner vi oss under flik E i övervakningsplanen. Och här så anger man då alltså uppgifter om varje bränsle eller material som används i anläggningen och som där man använder en beräkningsbaserad metod. Så ni ser här att mina fyra bränslen, eldningsolja 1, bioolja och sen eten och etenoxid som är de materialen som ingår i massbalansen. Så de finns uppradade här och genom att klicka på ett av bränslena så kan jag då få upp informationsfälten för respektive bränsle. Och vi kan börja titta på eldningsolja här. Då är det lite information som hämtas från flik C här om kategorin för bränslet som är satt till större. Typ av bränsle, materialmängd. Det är förbränning, kommersiellt standardbränsle. Och det är standardmetoden som används. Så den informationen den fylls i automatiskt. Och precis som i övriga avsnitt i övervakningsplanen så finns det väldigt mycket vägledningstext under flik E. Och den texten är bra att kolla på när man fyller i. Det finns mycket, mycket nyttig information i den vägledningstexten. Sen är det första man ska fylla i, det är uppgifter om aktivitetsdata. Alltså hur jag övervakar mängden eldningsolja som jag förbrukar. Och här har jag då fyllt i att jag använder en kontinuerlig metod. Det innebär då att jag kontinuerligt övervakar hur mycket eldningsolja jag förbrukar. I det här fallet så är det då via en oljeflödesmätare. Det andra alternativet som man kan välja här är partimätning. Och då innebär det att man tittar på lagerförändringar och inköpta och exporterade mängder för att fastställa hur mycket aktivitetsdata som har förbrukats. Och här är det då hänvisat till den oljeflödesmätare som används. Och sen så ska jag då fylla i vilken nivå som används för aktivitetsdata. Och det är ju då det är kopplat till den osäkerhetsnivå som jag kan övervaka aktivitetsdata med. Och i det här fallet så är nivåkravet enligt MRR, det är nivå 2. Och det här fylls ju i automatiskt av formuläret så att det kommer fram baserat på anläggningskategori och så. Och nivå 2 innebär då att osäkerheten får vara högst 5% för aktivitetsdata. Och här har jag då fyllt i att jag når nivåkravet och jag har fyllt i att vi når en osäkerhet på 4,5%. Och här är det viktigt att man fyller i med en punkt och inte komma. För fyller jag i 4,5 så ja, ni ser att den tar inte kommat. Så att man måste använda punkt här som decimalavskiljare. Och sen har vi då nivåer för
beräkningsfaktorer. Och i det här fallet så använder jag då NIR-värden. Alltså jag använder värden från dokumentet emissionsfaktorer och värmevärden som Naturvårdsverket publicerar varje år. Och de värdena, de räknas som nivå 2A. Och det är för värmevärdet och emissionsfaktorn som jag använder NIR-värden. Så då har jag fyllt i nivå 2A där. Sen för oxidationsfaktorn, så i de allra flesta fall så använder man en oxidationsfaktor på 100%. Och det motsvarar då nivå 1 enligt MRR. Och det gör jag i det här fallet, så jag har fyllt i nivå 1 här. Och sen har vi då biomassafraktionen. Och den är ju inte aktuell i det här fallet eftersom eldningsolja 1 är ju ett helt fossilt bränsle. Så att jag övervakar ju inte någon biomassafraktion. Därför sätter jag ett streck där. Och sen ska man då fylla i uppgifter om beräkningsfaktorerna. Då är det egentligen hur man kommer fram till, eller vars värdena kommer ifrån. Och då ser ni att för värmevärdet och emissionsfaktorn så har jag då hänvisat till nationell inventering, eller NIR som vi brukar kalla det. Och jag har även angivit de enheter som finns i NIR-listan. Men eftersom det här är värden som kan uppdateras varje år, så har jag inte fyllt i något fast standardvärde här. Är det så att man använder andra källor där värdet är inte förändras över tid, så kan man ange standardvärdet direkt i formuläret. Men använder man till exempel NIR så ska man inte fylla i något värde här, utan då hämtar man det senaste värdet från den senaste NIR-listan. Och för oxidationsfaktorn så använder jag ju då 100%, och där har jag gjort en hänvisning till MRR. Man kan ange en mer specifik hänvisning än så, men det är ganska vedertaget att nivå 1 motsvarar en oxidationsfaktor på 100%. Och sen har jag då här under kommentarer förtydligat att värmevärdet och emissionsfaktorn hämtas från Naturvårdsverkets dokument emissionsfaktorer och värmevärden, alltså NIR-listan, och att det hämtas för bränslet eldningsolja 1. Och just för eldningsolja 1 så är det ju ganska tydligt att där finns det ju en post i NIR-listan som heter eldningsolja 1. Så att det är ju ganska tydligt att det är den jag kommer hämta värden från. Men det är bra om man förtydligar i kommentaren. Framförallt om det är bränslen som inte heter samma sak i NIR-listan, så är det bra att man förtydligar vilket bränsle i NIR-listan man hämtar värden för, så att det är tydligt. Ja, vi går vidare till biooljan. Och jag hoppar direkt till värde för aktivitetsdata, eller nivå för aktivitetsdata. Och här ser vi då även här att kravet enligt MRR är nivå 2. Men då finns det ju ett undantag att man kan använda för bränslen som är av kategorin av mindre betydelse, alltså den lägsta kategorin, så får man använda sån här så kallad nivålös övervakning. Och det innebär att man baserar, jag tar fram aktivitetsdata med hjälp av konservativa uppskattningar istället för de här ordinarie nivåkraven. Och det har jag då valt att göra här
Så jag har fyllt i här ingen nivå. Och sen måste man ju fylla i ett värde här på uppnådd osäkerhet. Så jag har satt en nolla där bara för att markera att det är nivålös övervakning. Sen är det också bra om man gör en beskrivning över vilken typ av konservativ uppskattning som görs. Jag har inte gjort det i det här fallet, men här har jag bara hänvisat till att nivålös övervakning kan tillämpas enligt artikel 38. Och artikel 38 säger ju då att för biobränslen så kan man använda nivålös övervakning. Och det hänger ju ihop med det här med kategorin av mindre betydelse, för eftersom biobränslen har noll i utsläpp så är ju biobränslen alltid av kategorin av mindre betydelse. Då tittar vi vidare på beräkningsfaktorerna. Och här ser vi att precis som för eldningsoljan så använder vi NIR-värden. Där har jag då fyllt i nivå 2A för värmevärde och emissionsfaktor. Även här så använder vi en oxidationsfaktor på 100%, så jag har fyllt i nivå 1 där. Biooljan är ju ett biobränsle, så då måste jag rapportera en biomassafraktion. Och för helt rena biobränslen så ska man då fylla i ingen nivå på nivå som tillämpas för biomassafraktionen. Så går vi vidare och tittar på uppgifterna om beräkningsfaktorer. Och där ser ni att värmevärde, emissionsfaktor och oxidationsfaktor har jag fyllt i på precis samma sätt som för eldningsoljan. Vi ser här att jag missat att fylla i standardvärdet 100% för oxidationsfaktorn. Så jag tar och fyller i det där. Sen en skillnad då från eldningsoljan är att för biooljan så har vi också en biomassafraktion. Och där använder vi då nivålös övervakning och jag har satt standardvärdet till 100% för det här är ett helt rent biobränsle. Och som källa till det så har jag hänvisat till hållbarhetsbesked. För det är ju hållbarhetsbeskedet som styrker att det här bränslet räknas som ett helt biogent bränsle. Och sen under kommentarer här har jag, precis som för eldningsoljan, så har jag hänvisat till vilka värden jag hämtar från NIR-listan. Och här är ett sånt här fall då det är extra viktigt att vara tydlig med det, för i NIR-listan så finns det ingen post för just bioolja. Så då har jag förtydligat här att jag använder värden för tall- och veckolja som då finns med i NIR-listan. Så det är viktigt att man förtydligar det, och speciellt i sådana här fall då som för bioolja som inte finns med i listan. Och sen har vi då de här två sista materialen som är eten som är den ingående produkten i massbalansen och etenoxid som är den utgående produkten. Så vi kollar på eten och där ser vi då att den är ifylld under plik C som organiska baskemikalier och massbalansmetod. Och det innebär att det är lite andra beräkningsfaktorer som kommer att krävas eftersom det är massbalans och inte standardmetoden. Aktivitetsdata, det fyller man i som vanligt och här så ser vi att kravet för aktivitetsdata är nivå 1. Men här har jag faktiskt fyllt i att jag uppfyller nivå 4 och det är för att jag når en mycket högre osäkerhet än vad som
faktiskt krävs. Jag når en osäkerhet på 1,2%, vilket gör att jag uppfyller nivå 4. Så då har jag fyllt i det där. Och sen har vi då beräkningsfaktorerna. Och då är det, när man räknar på en massbalans så tittar man ju på kolinnehållet i de ingående materialen. Och så drar man bort kolinnehållet i de utgående materialen. Och skillnaden däremellan blir ju då utsläppen. Och därför så ser ni ju att här så är det istället kolinnehållet som ska övervakas istället för en emissionsfaktor. Sen ser ni att även värmevärdet är ett aktivt fält här. Och för massbalans så behöver man bara ta med värmevärdet om det krävs för beräkningen. Så att om värmevärdet krävs till exempel för att få aktivitetsdatan på rätt enhet. Men i det här fallet så krävs inte värmevärdet, så jag har satt ett streck där. Jag har heller ingen biomassafraktion på det här materialet. Så att den enda beräkningsfaktorn som är tillämpbar här är kolinnehållet. Och där så är nivåkravet som att jag ska använda lägst nivå 2A eller 2B. Men precis som för aktivitetsdatan så når jag här en högre nivå. Vi använder laboratorieanalyser för att fastställa kolinnehållet och uppfylla kraven för att nå nivå 3. Så då har jag fyllt i det där. Och sen då under uppgifter om beräkningsfaktorer så är det ju då bara för kolinnehållet som jag behöver fylla i. Och då har jag då hänvisat till det laboratorium som används för att ta fram kolinnehållet. Sen har jag hänvisat till vår provtagningsplan och angivit en analysfrekvens, att den görs dagligen. Så, då går vi vidare till det utgående materialet i massbalansen, som då är etenoxid. Och här så har jag då fyllt i att för aktivitetsdata så når jag nivå 1. Jag har en osäkerhet på 7,1%. Så att det innebär ju att jag når ju bara nivå 1. För nivå 2 skulle innebära en osäkerhet på 5%. Men nivå 1 är ju också kravet, så vi uppfyller nivåkravet här. Så vi går vidare och tittar på beräkningsfaktorer. Och precis som för eten så är det ju då värmevärdet, kolinnehåll och biomassafraktion som är aktiva fält. Men även här så är det bara kolinnehållet som tillämpas i det här fallet. Och här så är ju då nivåkravet också 2A eller 2B. Men här har vi fyllt i att vi bara använder nivå 1. Och nu var det så att det här var ju ett material av kategorin mindre. Så att det är ju den mellersta kategorin. Så här kan jag inte göra något undantag och till exempel tillämpa nivålös övervakning utan att motivera det. Utan här behöver jag motivera om jag gör avsteg från nivåkraven. Och det har jag gjort här då. Och då finns det två olika sätt att motivera de här avstegen. Antingen genom att visa att det skulle innebära orimliga kostnader att nå det här nivåkravet. Och då finns det ett Excel-formulär som kommissionen har tagit fram som man kan använda för att göra den beräkningen.
Man kan också motivera det genom att det skulle vara tekniskt omöjligt att nå den krävda nivån. Om någonting är tekniskt omöjligt så innebär det att det helt enkelt det kanske inte finns den tekniken som skulle krävas för att nå den krävda nivån eller så. Men oftast så är det ju orimliga kostnader som man brukar använda som motivering i sådana här fall. Men det finns ju undantagsfall när det faktiskt inte är tekniskt genomförbart att nå den krävda nivån. Och sen har jag då fyllt i uppgifter för kolinnehållet. Och nivå 1 använder jag då för att övervaka kolinnehållet. Och då använder jag ett värde som är baserat på tidigare analyser enligt artikel 31.1e i MRR. Och det är då ett av de sätt som man kan göra för att nå nivå 1 i just det här fallet. Här ser ni att jag har skrivit in ett standardvärde på 54%, och det är då det värdet som har kommit ut av de här tidigare analyserna. Och sen så har jag även då motiverat, eller jag har skrivit här under kommentarer att den krävda nivån för kolinnehåll kan inte nås eftersom det skulle medföra orimliga kostnader att tillämpa den krävda nivån. Och så har jag hänvisat till en beräkningsfil då, bilaga 4, orimliga kostnader, metenoxid. Och sen har jag även hänvisat till ett underlag som styrker att de här tidigare analyserna av kolinnehållet är representativa för framtida partier. Och det är då ett krav för att det ska leva upp till nivå 1 enligt artikel 31.1e. Och då har jag hänvisat till en annan bilaga som styrker det. Så, det var det jag tänkte gå igenom om PIK-E. Tack för att ni har lyssnat. Hej då!